Föregår på Beckombergas utegym och tog de här korten här. Och det är alltså då utegym. Snyggt nytt utegym. Vad som har gjorts här då, det är att vi har lagt till OpenStreetMap koppling och även tror jag har lyckats fått in den på. Nej, det har vi inte gjort. Ska se om jag kan få in det då. Men det gör jag efteråt. Så nu har jag bilderna här. Och då har jag en plugin eller vad det nu heter i den här världen. Och där har det redan lagts in. Så hur jag skulle ha gjort då, det är att jag säger att jag markerar alla de här bilderna. Och så väljer jag vilken target jag ska sätta. Och då ska jag sätta så Beckomberga utegym. Puff. Och så är det redan gjort. Så då kan vi se att det finns motiv här. Och går vi in och tittar på enskild bild, så är det här bilden och i användargränssnittet så kan man då klicka på strukturera data. Trodde jag, om man klickar rätt. Då går vi in igen. Vi går in på bilden. Och vi går ner till strukturerad data. Kanske får vänta min dator där. Och sen så klickar vi den så ser vi att det står Beckomberga utegym. Och den som är lite cool gör då att han kör, nej nu är det koncept du är i, puff. Så, och så skriver man JSON. Och då får man alltså ut bildens metadata. Och bildens metadata är då i detta fall, jag måste nog vara lite halvprofessor känns det som. Ja, det här klarar inte jag av. Vi tar bort den där. Vi kan dubblera den. Så tar jag bort JSON, då kommer det till den vanliga filen. Och då kan vi titta vad det finns för metadata. Med här. Och det här la jag alltså upp igår eller förrgår. Så skapare fick inte, kom inte jag med. Jo, men där har du författarnamn säljer jag. Spännande. Upphovsrättsskyddad var det konstigt om. Men det är delar lika. Så alla får använda de här om de bara säger att det var jag som tog den. Och sen var bilden togs då. Det är från Exif då. Och jag hade min gamla trötta iPhone med mig då. Så tittar vi på vad iPhone är. Det här är alltså semantisk interoperabilitet. Så iPhone heter i Wikidata Q yada yada. Och går vi och tittar här, trodde jag, eller där. Så ska man då kunna se att det som är P4082 då. Handlar om kamera eller vad det nu är. Bild tagen med. Och det var väl inte rätt. Så funkar det. Så det här är den för oss dödliga där man kan se vad det är. Och då kan man ju titta det som är lite intressant här va. Om man jämför till exempel hur Digg och sånt jobbar. Så blir det att man lägger upp och så blir det jättedålig data. Man kopplar inte ihop på någonting. Här är det alltså bottar som gör ändringar. Som går in och lägger in. Allt det här lades in, det som står till höger här. Kamerans riktning 210 grader. Och allting. Och det är väl XIF-tolkningar som någon har då gjort. Och så gör man om det till sån här metadata. Jag använde, när jag körde det här, då använde jag den här. Här har jag gjort, här är en kille som heter Magnus Manske som är extremt duktig. Han har då gjort ett verktyg som visar alla objekt i Wikidata. Vad jag har gjort här är att jag har sagt, visa inte allt utan visa bara det som är utegym. Då har han gjort så att
Och sen säger jag då visa där det finns bild och där det inte finns bild. Så tittar vi på de som finns bild. Så finns nu den här Beckomberga. Det är ett gym som kom upp den här månaden ifrån Stockholms stad som vi, jag tror jag på andra ställen så kan man se, där har vi den va. Så det jag gjorde då, det var att jag gick in, och här kan man då se ut i gymmet, och ifrån min iPhone klicka på den här och så tryckte jag in den här bilden. De andra bilderna gjorde jag handuppladdning, vilket inte är så trevligt. Det vi kan se nu, det är till exempel att här nere vid Alvik finns det nu två nya utegym. Och jag, och den, de ska väl besökas snart. Och den har ingen bild, och då får jag från min det är inte den där förresten. Det är det som ligger norr om. Där uppe ligger de. Ja. Off. Och de hoppar runt. Så det här ska vara Tranebergsängens utegym. Det är nytt. Och då har jag gått in och hämtat det via Stockholms stads API. Så det, då, i deras värld så heter... Det här var inte alls bra. Nej, det här är... Titta här. Här blir det som blir så fel. De har alltså sagt att den här ska skapas. Sen sätter de inget ID på dem, va? Det där får vi reda ut. Så här har de sagt att det kommer att komma ett utgym som ligger där. Då skulle jag ju vilja ha ett persistent ID redan dag noll. Men det har man inte fått. Och då är frågan, finns det två utegym eller är det samma? Det borde ju vara samma. Så om vi tittar på det andra då, kan vi se om vi kan fånga den. För de borde ju ha en livscykel med sitt, va? Här har vi den som bev. Så troligen måste vi mergea de två. Och det är ju väldigt enkelt att göra i wiki-världen då. Så den heter 15415. Men felet är alltså att ID:t skapas först när gymmet står färdigt. Och där skulle man ju vilja ha då ett mer livscykel. Där att nu kommer ett medborgarförslag. Då får medborgarförslaget ett ID. Att man vill att det ska skapas utgym, ge dig ett ID och sen så kommer det att ha ett möte med kommunalfullmäktige och det mötet har ett ID och programpunkten där det beslutas har ett ID och där får man då ett beslut så att saker och ting hänger ihop hela vägen. Ja. Det saknas en livscykelstänk känner jag i den här världen. Jag har jobbat med godkännande av läkemedel när det skickas till FDA och allt. Där har man ju hela cykeln. Det är liksom inget snack att alla tester och allting som görs innan läkemedlet blir inskickat för att bli godkänt och sen godkänt. Att inte det hänger ihop. Det ser jag inte här. Det finns jättesnyggt Stockholm växer en webbsajt va. Men när du går från Stockholm växer till nästa så är det ingen som håller ihop det. Samma är det, jag jobbade med Saab Military Aircraft och deras hantering av dokumentation och så vidare. Och de har ju rea på varenda skruv. Jag var borta i San Francisco hos leverantören av det system de hade, Sherpa tror jag heter, som de använde för att hålla reda på skruvar och allting. I varje flygplan ska man veta vilken grej som har kommit in. Va? Så det är dit vi måste röra oss och det är där jag tror Google är. Va? För det vi ser mer och mer nu är ju att nu är vi då på den här service unit här och jag tror inte att jag har gjort det så snyggt så att det går att koppa. Nej, men om vi är här ska vi se här då. Men nu är det helt fel. Vad är det som har hänt? Där har vi den.
Tranebergs ängens utgym. Så där kan vi se att den kommer från Stockholm växer, va? Och där skulle man ju då kunna börja tänka sig att att det här är det som var anses vara samma som, skulle man kunna vara fräck och säga i det här fallet då. Så det var det planerade att säga att det är, och sen det som blev. Får cykla förbi där idag och ta ett kort och förstå vad som hände. Men här är ju det här som är, och nu har vi då det här som jag känner liksom att när Digg och de ska jobba med saker och ting, det blir liksom ingen fart på det hela. Då är det någon som har gjort en konsistensgrej här. Så då kan jag alltså klicka på den och så säger han att om det här objektet här säger att det är samma del, då borde det objektet också säga att det pekar tillbaka. Så det som hände nu, det var att jag fick en konsistenscheck på de egenskaper som är reversibla, eller vad man säger, att de snurrar på båda hållen. Och då kan man se här att det blev en historik på det här objektet att Salgo 6 som jag använde Fretty Consistency Check Add och så vidare, va. Idag när vi sitter och bara lägger upp dumma datasätt på den här portalen, jag har inte formulerat hur dumt jag tycker det är, men det, på något sätt känns det som det duger inte till någonting. Det blir liksom ingen kunskapsgrafer, det blir inga kopplingar, det blir ingenting, utan det blir en flat fil som skickas upp. Det känns som det är 1982 ungefär, va? 84 kan man väl säga. Och så vidare. Men här kan vi se, och det är väl bara jag som varit inne och härjat på det här objektet då. Men så funkar denna värld med verktyg.